Hej och jag tänkte egentligen inte göra den här videon, men nu är jag här. Jag vill gulla ut sig och alltså det här ser, alltså bara titta på allt där. Det är bara en katastrof här. Det är liksom... Någon har haft lite problem med taket i alla fall. Ja. Alltså, men alltså, de här gardinerna är bara helt gamla. Och bara, det här ser ut som om ur någon horrorfilm bara. Ska jag gå in då? Det är bara... Oh, det är... Tänk om elen fortfarande fungerar. Nej. Oh. Hur vet du det? Lampan är sprängd typ. Eller bokpågen. Vad tror ni? Sprängd eller bokpågen? Men när jag gick hit så märkte jag en sak. Alltså titta bara på allt det här skräpet. Titta. Huset håller på att... Alltså huset går bokstavligt sönder bara så här. Ja. Wow. Men jag är inte ensam här. Jag är här med kameramannen och vad heter din, du har en YouTube-kanal va? Ja, Danny TV. Ja. Jag kommer ha länken till hans kanal i beskrivningen. Men vi kommer ha ett problem att ta oss här. Titta bara på golvet. Ska vi först gå runt och kolla runt hela huset? Alltså det här är liksom bara runt huset. Eller för långt vi kommer. Ja. Men en sak som man faktiskt märkte. Åh nej. Det här ser nytt ut. Men alltså det var kod igår här. Okej, igår då är det ingen fara. Men titta. Det är en gammal sko. Fan, har den inte möglat typ? Ja, alltså. Jag ska pausa lite. Det här ser så golvet. Wow. Jag vet. Hörrni, jag pausar när vi börjar gå runt nu. Ja, stay recording. Men alltså wow. Hörrni, vi går runt huset. Ja. Hörrni, vi ska gå runt huset nu. Ja. Jag kan inte vända kameran. Du steg nästan i kursen. Den där är ny den. Ja, den där är ny. Den kan vara varje dag. Ska vi gå in eller in? Övervåningen är fortfarande. Alltså det här huset är precis så som jag tänkt mig. Ser det ut som en horrorfilm? Vad är det där? Åh, titta, en liten ugn. Vad får du se? Där. Någon har målat på väggen. Va? Någon har målat på väggen. Alltså det här är så himla coolt men ändå läskigt. Alltså det är så... Alltså hela det här området är liksom övergivet. Ja, creepy. Det är bara kor här. Jag tror att jag inte behöver den här... Nej, jag är fortfarande inte som... Men jag tror inte att jag behöver den här... Ups. Förlåt mig det här. Tänker försöka att inte edita det här. Förresten, om ni vill att jag ska göra livestreams mer om typ... Om jag bara kommer till random platser. Gilla eller kommentera gärna. Så, ja. Men... En sak faktiskt ganska konstig. Allting här är så mörket och ruttet och trasigt. Men dörren står fortfarande kvar som ingenting har hänt. Dörren är bara... Men jag... Hallå, någon hemma? Hallå? Dörren är öppen. Det är ett nytt lås. Hörrni, ser ni? Ja, det är nytt lås. Låset är nytt. Voila. Alltså, låset är nytt ju. What? Titta, väggen, det är som någon har slagit i väggen där. Var? Där. Ja, faktiskt. Ja. Där är det som inslaget. Jag vet inte. Men ska vi gå runt huset och leta? För jag hittade faktiskt en veckarklocka som är kvar förra gången. Va? Ja. Vart då? Jag hittade den typ här. Någonstans. Men titta, här kommer den. Mm. Jag ska inte vilja röra dem ifall det är ärlig då. Glasflaskor. Titta på.
det där. Titta på den här, är faktiskt snygg. Och oskadad. Oskadad, ja. Definitivt oskadad. Den här är nog allt annat än oskadad. Ja. Titta, någon har varit lite för typ aggro. Ja, någon har verkligen försökt vara som i en film, bara slå någon annan på huvudet med en glaskärva. Vad är synd att den här lilla flaskan är trasig. Den är faktiskt ganska fin. Titta, den här. Ganska fin. Jag tror att den här medicinburken fortfarande har, den har någonting i sig. Titta! Det är snaps! Får se. Det är typ någon snaps eller något sånt. Det är typ... Det är typ vodka. Var är medicinburken? Nej, oskadad. Usch. Drogen medicin. Den här ska jag ta med mig. Titta, den här är faktiskt snygg. Titta. Det växer mossa inne i den. Titta. Mossa. Va? Alltså det ser lite gammalt ut härifrån. Nej. Vad du ser. Men. Man kan nog göra ganska snygga fynd. Bland de här glas. Alltså det är så många fina gamla glassaker. Alltså titta. Det växer mossa inne i den här. Den här ska jag faktiskt ta med. Den här ska jag ha med. Men vet ni att det finns ett rosa rum här? Va? Ja, det finns ett rosa rum på övervåningen, tror jag. Ha? Var det inte övervåningen? Nej. Eller, en i min klass och en som går i Danes. Vad? Är det här typ något tuggummi-paket? Vad är det här? Knark. Det fan kan vara knark. Hermaste, va? Hermaste, vänta. Det där kan vara knark. Vad är det här? 300. Det fan kan vara knark. Här måste. Nej. Vänta, vad står det här bak? Ska vi försöka ta bort. Vänta, kan jag kolla ner på den här? Det går. Vänta, jag ska försöka. Vänta. Hej, vänta. Hey, vänta. Dra i den. Vänta, jag. Nej, men alltså. Vad kan vara den där? Det kan vara knark. Tjena. Vad står det? Alltså det där ser ju ganska gammalt ut. Nej. Wow. Det där ser jättenytt ut. Åh, man kan se in i huset här. Titta. Är det någon hemma? Huh. Nej. Åh, titta, det är någon till liten, ganska söt alltså, jag tycker om de här flaskorna. Titta. Den här, i den här växer det i alla fall inte mossa. Spott. Nej. Nej. Alla klart smuggar in. Vänta, men... Ja, vänta, det är en tandborste. Va? Va? Är! Och en kaffemugg! Och det här... Oj. Vänta. Vad är de? Det är en tandborste och en kaffemugg och någonting annat. Vänta, nej. Du kan skada. Men först, vad står det på den här? Sötningsdroppar? What? Men Gimli, ska vi försöka få upp kappen igen? Det är någonting i. Ja, det är någonting i. Det är bara jord. Har du kollat? Det är nog bara jord. Men får jag kolla? Men Gimli, ja. Men okej, okay, men nu ska vi kolla i den här. För den här kan ha någonting faktiskt. Kaffemugg. Men den har gått sönder. En kaffemugg. Varför är det en kaffemugg här? Upps, jag sönder den. Den är ganska snygg faktiskt. Men vad är det här? Vad är det här? Det är typ någon flaska här. Titta. Det är lite alltså det man ser. Nej, mamma. Oj, den här är faktiskt stor. Han kan ha varit en kolik. Vad är det här för...
Alltså, vad är det här för? Alltså, det ser ut som man har en... Vad är det där för som sticker ut ur korsstenen, typ? TV-antenn! Ur skorstenen? Det ser ut som det är ur skorsten. Typ TV-antenn-grej. Den ska ju vara... Den håller på att lossna! Den lossnar! Alex, jag behöver din hjälp. Det här är närmsta kolla. Jag kan smita in. Nej. Alex, man ska smita hit på rasterna. Det har vi gjort. Oh, nej, använd inte sådär. Den kan gå sönder om vi hamnar under hårt mot den. Det här är nog en vodkaburk. Den här personen var definitivt en alkoholist. Det här är vårt fjärde vodkaburk. Titta! Fjärde. Det är vodka. Han är ju fan en alkoholist. En till skor. Men den här burken är ju ganska söt. Alltså hur jävlar har den här hänt? Jag vet inte. En skosula? What? Det är en skosula här! Nej, det är en hel sko! Det är en hel sko! Han här har de stora fötter! Wow! Den här är ju bra! Den här är ny! Den här kan inte vara någon gammal! Eller, den är nog gammal. Den här blir slagen. Ja, typ en fjärdedel av den borta. Inte så mycket. Jag kan absolut använda den. Okej, men ska du... Hej, hör ni det där? What? Vad är det här? Jag tror att det här är till någon tv-ande. Ja. Hör ni, min grej filmar längre. Men jag ska känna en del på när vi går in i oss här. Ja. Ja, jag går in och om vi hittar någonting så. Bara gå in? Ja.